Ytterligare en hockeyvecka är bakom oss och vi blickar framåt. I SHL Playbook så får du de hetaste tipsen och de bästa analyserna för din egen playbook. Och vi börjar med att rikta blickarna mot Löfbergs Arena där Färjestad ska ta emot de stora pågarna från Malmö. Med snittvikt på 88,3 kilo mot Färjestads 86,8 så tänker vi oss att det blir en fysisk batalj. Malmö ska sedan vidare till landskapsgrannen i Ängelholm där de ska spela derby mot Rögle. Och i en sån match så är det ju intressant att kolla på vilket av lagen som kommer få flest utvisningsminuter. Med några matcher i bagaget så är det dags att kolla vilken spelare är hetast just nu. Allt detta och mycket, mycket mer i SHL Playbook. Välkomna! Med mig i soffan har vi, måste vi ändå säga först och främst, en 100-procentig, 2 av 2 hittills, Christian Fimpen Eklund. Och ändå lite besviken, jag skulle ha haft 3 av 2. Ja, det går inte just nu faktiskt. Nej, men 100%, det måste man vara nöjd med. Det får man väl ändå vara. Och vid din sida så har vi kanske då den minst sagt revanschsugne betting- och hockeyexperten som måste erkänna att han bettade med hjärtat förra gången. Ja, lite så. Jag var lite besviken på Linköpings insats, måste man nog säga. Men den här veckan har jag gått stenhårt på att göra allt som en expert ska göra. Jag fikat ordentligt, jag har läst på. Den jag inte gjort är väl att munhuggas med folk då. Utan det får vi ta nu helt enkelt. Ja, och du har ju behövt utsätta dig själv för ett straff. Ni kan se på Timothys sociala medier hans TikTok-video. Jag tänkte faktiskt att vi skulle gotta oss lite i den nu. Vad fan håller du på med? Jag ska se hur det här leder till en dans sen. Ja, jag skulle också vilja se. Man kollar det här, kan man det här är... Fast räknas hockeydans. Open up the hips. Ja, man kollar. Ja, det rör på höften. Det har vi ju. Så det var en gammal träklubba också. En Bauer. Och det där klippjobbet du har gjort där med... Det är nästan proffsigt gjort. Men jag förstår inte riktigt hur i det här som vi dansar. Ja, det... Mina moves. Du dansar på grillen. Men jag gillar video, men jag tycker inte det är dans. Nej, det kan jag hålla lite... med om. A for effort. A for effort. Absolut, men han måste göra om det här. Jag har ju sett fram emot, kanske många med mig, din dans. Många du får göra om den, Timman. Den var jättefin, men Timman får göra om. I Karlstad på lördag drabbar Färjestad samman med Malmö. Och Fimpen, du måste ju minst sagt ha gott självförtroende just nu. Så vad tror du om matchen? Ja, jag tror att Malmö vinner. En skräll. Så gott självförtroende jag. Och anledningen, ja, en av anledningarna är Oskar Assefelt. Vad tror du om det här timmen? Jag tror att han är ganska fel ute. Visst är gammal statistik från förra året. Från en enskild match tar han upp. En enskild match. Jag har sett lite grann på Malmö på försäsongen. Framförallt om man sett resultaten. Det skenet iväg något enormt. De släckte 6 kassar mot Växjö gånger 2. De släckte 8 mot Frölunda. Och sen har de någon mer match som har släppt 5-6 kassar. Så att det har ju runnit till ganska så bra bakåt. Det var ju hård kritik. Det är hårda ord. Men är det någon grabb som kan stänga ner en hel match, då är det han. Absolut. Och Malmö är tung att möta i defensiven. De är ett tungt jobbigt lag. Dessutom har jag kommit över... Ni vet, nu är det inte så mycket publik på matchen nu längre. Nej. Då har jag kommit över... Man hör ju liksom båssnacket mycket bättre nu. Verkligen. Med C-mores kameror. Så jag har kommit över en liten film här. Vi kan kolla på den. Får se vad spelarna tycker. Guys, vilka tror ni vinner mellan Färjestad och Malmö? Hej coach, jag tror fan Fimpen rätt. Jag tror Malmö vinner det alltså. Exakt. Jag säger samma sak. Jag tycker han verkar ha koll på vad han snackar om. Men det är värre med han Timothy. Han har inte samma koll. Hörru, jag tror fan Malmö slår Färjestad borta. Jag gillar Fimpen. Han tillför mycket i studion. Varför skulle olika spelare... De vet väl bäst vad... De vet väl bäst vad som... Sen är det tråkigt för dig att de går kritik. De kollar på Playbook bland annat. De uppkollar uppenbarligen på programmet. Lite fel vi för fokus på Skellefteå-spelarna måste man säga. Sitter och pratar om det här samtidigt som torskar med 4-1 mot Örebro. Varför är de intresserade av Malmö? Ja, det är ett program som engagerar. Och vilka vet bäst hur det är att möta Färjestad? Det är spelarna själva och de tror på Malmö. Det är det här som händer när man är minst 100% uppenbarligen. Då börjar alla så här prata om hur... Det är svårt att sticka hål på de argumenten. Men Fimpen, vi måste, sista frågan här. Målvakter igen. Du är inne på målvakter gång efter annan. Kommer det hålla en tredje gång? 100%.
Det är 100% hittills. Så målvakten är viktigaste spelaren i laget. Så att, ja, det som gammal utespelare så... Ja, jag vet hur oviktig jag var. Så. Nej, men jag tror att... kolla mitt record. Det är inte gammalt. Det är helt färskt. 2 av 2. 2 av 2. Och en man som har lite att bevisa just nu är ju Timothy. Så får vi höra vad du säger om matchen. Ja, jag håller med först och främst om att Färjestad har inte nått sin maxkapacitet. Inte i närheten egentligen. De har bara skrapat lite på ytan där. Frågar man Pennerborn så är nog inte han nöjd med hur de har tävlat i de inledande matcherna. Nu tappar de Gustav Rydahl också som ska ha deras ledande center. Jag tror det kan vara en bra grej ändå att de blir av med honom. För då får de andra gubbarna steppa upp och chippa in och höja sin tävlingsnivå. Det blir ganska viktigt att killar som Ejdsell steppar upp. Jakob Nilsson som har varit ganska torra i inledningen om man inte syns till. Micke Lindqvist däremot, han har varit bra. Och sen har vi ju någon som verkligen har överträffat förväntningarna. Daniel Viksten som har sett väldigt bra ut och nästan burit det här laget i inledningen. Han har gjort 4 kassar på de 3 inledande matcherna. Riktig smällkaramell mot Växjö. Han gjorde ett avgörande straffmål dessutom. Och så hade han ett powerplaymål mot Brynäs som han hade hittat. Han måste man verkligen vara nöjd med inledningen där. Och han, ja, jag skulle gissa på att han kan mycket väl gå mot sin poängbästa säsong här. Han är inne på sin 7:e säsong i SHL. Han har spelat i Örebro tidigare. Han har haft en stegrande kurva i Färjestad där. Och nu när Rydahl försvinner så kommer han ta mer powerplay-tid. Och alla vet ju powerplay-tid innebär ju mer poäng. Men kommer han besegra Alsenfelt, Fippen? Jag tror inte det. Här, allt det här du säger är ju helt underbart att höra som Malmö-spelare. De vet själva att de är, ingen tror på dem. De är liksom, alla tror på Färjestad den här matchen. Precis det som Malmö-grävarna älskar att spela för. Ja, men där Malmö levde mycket på förra året var att de var ganska tajta defensivt. De släppte in 2 mål, de hade en bra målvakt. Men kollar man på Malmös backsida nu så är det ganska ihåligt, även forwardsidan. Och kollar man de inledande träningsmatcherna här så släppte de enormt mycket mål mot ganska mediokra lagen då. Bland annat 2 gånger mot Leksand och släppte 6 mål. Och här i inledande matchen mot dem släppte de också 5 mål. Så det är tufft. Och, dessutom så har de ju vunnit de senaste 4 hemmamatcherna mot Malmö. Ja, mycket talar för Färjestad, men det är också gammal statistik. Träningsmatcher. Mm. Men jag har en liten nugget också. De släppte till 57 skottförsök mot Leksand. Och det kan man inte göra mot ett så pass spetsigt lag som Färjestad. Det håller liksom inte. Det är för dåligt. Sen kom ihåg att Alsenfelt hade inte sin bästa dag mot Leksand heller. Vad är det som säger att han ska ha det nu? Exakt. Han har aldrig 2 dåliga dagar i rad. Ja, okej. Det ska sannoliken bli spännande att se hur det går i alla fall. Ja, som vi har sett så är det inte bara för att man titulerar sig expert så är det garanterad vinst. Och Timman ska få bevisa sig själv här nu. Och gör han inte det så kommer han få ett härligt straff av mig. Det är nämligen så att han kommer behöva måla naglarna i den vackraste färgkombinationen i världen. AIKs svart och gult. Och vi har ju en djurgårdare i modersmjölken och vi har en, visserligen Linköping, det är till stor rivalitet. Men vi har hört av en liten fågel att du håller på Bayern i fotboll. Så du måste ju svida det här för båda. Menar du Skellefteå AIK då? Ja, är det AIK? Jag tror det var SHL-program det här. Ja. Vi täcker hela lower leagues också, eller? Ja, nu är det inte det vi ska gå in på, utan det är faktum att någon av er kommer behöva ha de här underbara färgerna på er. Du kommer passa det. Jag har aldrig målat naglarna och jag är ganska säker på att jag slipper göra den här gången. Men du har burit AIK-färger då, låter det som? Nej, det har jag inte behövt göra. Eller, den, tror jag, den kommer gifta sig fint med den här tröjan du har. Som du fick av mig förra gången. Det kommer ju kanon ju. Än så länge så har jag inte fått så dåliga känslor inför de här betsen. Jag har bara torskat 2 stycken här, utan jag är ganska confident fortfarande att Pennerborns grabbar kan få jobbet gjort. Och jag tror att det där kommer fräta på mina fingrar. Antagligen. Så att jag vill inte vara med om det där. Men jag känner mig trygg i Alsenfeld stänger igen. Färjestads brist på offensiv tror jag också, än så länge i år, kommer göra att jag vinner här bettet också. Ja, vi får se om Alsenfeld står pall mot en Viksten som enligt Expressen är en solid fjärde kedjespelare. Och vi har ett derby på antågande och Skånedrabbningen går av stapeln tisdag klockan 19. Och det kommer kanske att smälla, för det gör ju det ofta i derbyn. Och marknaden som vi har framför oss är flest antal utvisningar i matchen. Fimpen, om du börjar. För mig är det här en av de grymmaste matcherna i hela ligan. Nu när det inte finns Djurgården-AIK längre, av förklarliga skäl, så tycker jag att den här Rögle mot Malmö-matcherna är
askul att titta på. Det är alltid hett. Så att, men den här matchen för mig skulle jag lagt mina pengar på att Malmö tar mer utvisningar. Rögle spelar hemma, kommer komma ut med bra fart, har ett speedigare lag också. Så att Malmö är stora, tunga. Kanske kommer ta lite hakningsutvisningar. Lite de kommer hänga efter där. Slashing, ja. För den, jag säger inte att de kommer vinna matchen, men jag tror att Malmö tar mer utvisningar. Och vad säger du om det, Timon? Är det lite problematiskt att snacka ner Malmö nu när du har snackat upp dem tidigare? Ja, men det är en annan match. De går ju så här. Nej, men skämt åsido, så det är precis som Fimpen säger. Rögle kommer att vara det spelförande laget. Och det är ganska logiskt då att Malmö kommer jaga. De är lite sämre laget. Och då tar man generellt sett fler utvisningar. Oddset här, 1,72, det innebär att Malmö ska ta flest utvisningar ungefär 58% av gångerna. Jag tycker jag är ett spelvärt odds, helt klart. Jag lägger mina pengar på Malmö. Men vi har ju statistik som säger att Rögle har ju suttit i båset mer än de har varit på planen. Säger inte det någonting? Det är det här matchstraffsutvisningen mot Linköping, huvudtacklingen, som gör att det skiner iväg med. Det är bara en match. Kollar man förra säsongens siffror däremot så tar ju Malmö bra mycket mer utvisningsminuter än Rögle. Och nu är det ju derby det gäller. Och vem är egentligen lillebror? Det vet ju du, Fimpen, då. Lillebror skulle jag säga vad Rögle har varit. Men tronskiftet kanske är på gång där nere i Skåne. Jag vet inte om alla skåningar håller med mig. Men, och spelar det någon roll? Alltså, om man är liksom lite lillebror, blir man mer benägen att vara fysisk då? Jag vet inte. Jag har fått för mig att liksom Malmö har varit lite bullis från början. Alltså det är min känsla mot Rögle. Nu ska de ge igen. Och som sagt, jag älskar de här matcherna. Jag kommer sitta bänkad. Mm. Ja, det ska bli jäkligt härligt. Verkligen. Nu har säsongen satt igång på allvar. Och då har vi ju fått de första indikationerna på vilka spelare som är hetast. Och tre på vår lista har vi SHL-debutanten Nolan Sajak som återvänt till Oskarshamn efter att ha öst in poäng i Norge förra säsongen. 3 poäng på 2 matcher gör att backen kvalar in på vår lista. Börjat fint här. En fin session senast i Oskarshamn i Hockeyallsvenskan. Ja, börjat på SHL. Tvåa är Jonas Rask som redan mäktat med 5 poäng, vilket är en tredjedel av den totala poäng förra säsongen. Finländaren går på ett garanterat 90 personligt poäng i SHL. Jättekul att se Örebro i inledningen. Lite överraskning. Gått dit under radarn innan här. Pratat om många andra namn. Och etta, ännu en SHL-debutant. Ligans enda kropp, Bona Rendulic. Kroatiens lagkapten och före detta NHL-spelare. Flyger just nu. 5 poäng till 2 matcher. Gör honom till veckans hetaste. Magisk match mot HV senast. Speciellt det där målet som Bromé vänder om och kör bakom ryggen. Dropp till Borna. Ja, det var riktigt sjukt mål. Ja, det hockeygodis. Ja, det var hockeygodis. Så att man nästan popcorn i halsen när man så. Håller ni med om listan? Ja, det tycker jag absolut. Tillägga ska göra att Leksand har inte spelat den här veckan som vi har listan på, om folk undrar Leksandskillarna. Annars hade säkert de varit med också. Men absolut, de har gjort det jättebra som sagt, för många poäng, och Örebro har ju flugit lite under radarn, och speciellt de här namnen som var med på listan. Vi har pratat om många andra namn, men kanske inte de här. Så ja, sjukt imponerande. Bra scoutat av Örebro. Man såg lite tendenser redan förra året att det började bubbla i Örebro. Nu med de här scoutingen och de här nya nyförvärven som levererar, håller det här i sig, så är de verkligen en contender. Hur håller man sig under radarn så mycket? Det skrivs ju spaltmeter. Ja, Rask hade väl en okej säsong förra året, men poängmässigt som sagt var 15 pinones. Det är inte jättebra. Så han kommer ju garanterat slå det, som du sa här i videon. Sen om man vill prata lite mer om Örebros defensiv. De har plockat in Jonas Enroth som är en av Sveriges bästa målvakter. Gjort jättemånga bra säsonger bort i NHL. Så det var väl defensiva fokuset det har legat på. Men de har ju spelat jättemålrika matcher här och ganska fröjdig hockey. Så det har varit jättekul att se. Sista kommentar, Fimpen. Sen ska vi komma ihåg att en fluga gör ingen sommar. Det är fortfarande väldigt tidigt på säsongen. Ja. Ja, vi får se om de håller sig heta. En som i alla fall är het, det är Fimpen. Och om ni prenumererar på vår YouTube-kanal så får ni veta om det håller i sig nästa vecka.